riktigt högt, Therese. Okej, det ska jag. Redo? Jag är redo. Gör dig klar. Nödsituation! Kör, Max, kör! Hur mycket blev det då? 38 sekunder. Bra tid, Max. Tack, Mi. Nej, det var hur dåligt. Jag måste bli snabbare än så här. Vi gör ett nytt försök. Kan du höra mig? Japp. Okej. Kör! Sekunder. Oh, det var ju bara en sekund snabbare än förra gången. Men det var i alla fall snabbare. Du var jättebra, Max. Hur som helst, jag måste börja patrullera nu. Vi ses senare. Kom nu, Timba. Tack, Therese. Och kom ihåg, snabbhet är inte allt. Det är det för mig. Till mig! Vilket skott! Åh, förlåt. Han var... Förlåt mig. Nej, man får inte göra så där. Du kommer väl ihåg att bollen inte får rulla utanför gatan? Sorry.